Del två. Jag försökte, jag fick i den här till sist, den här lilla röda. Men det verkar inte ha löst problemet för att... Som synes så... Jag håller fingret stilla på knappen, men det, den har sitt eget lilla liv ändå. Vad som är felet med den vet jag inte. Kan vara någon kabel som är knäckt någonstans. Kan vara någonting inuti sladden, jag vet inte. Men vi kan prova att byta ut mot en annan som jag... En annan handkontroll som jag har. Därför är det bra att ha ersättningsdelar ibland. Den ser okej ut tycker jag. Och vad man då gör... Men vad fan... Så någonting. Vad man då måste göra är... sin Famicom-konsol och skruvar upp alla skruvar. Ett ögonblick. Så kanske. Lite bättre i alla fall. Mm.